Marcus Linde, Andreas Hanebring, där har ni kvällens huvuddomare med Anders Jansson, Ludvig Lundgren som linjedomare. Och vi gör oss redo för det tredje mötet de här två lagen emellan när IK Oskarshamn sätter in sin fruktade första enhet med Oksanen, Somala och Patrik Karlqvist. Bra passning upp för Girishmekal! Som öppnar upp målskyttet för Girishmekal! Som gör 14:e målet för säsongen. Och vilken macka som Pilöv bjuder på. Rakt på tejpen, Girishmekal. Och Tyrväinen såklart som står framför motståndarmålet. Bökar, stökar, vinner tillbaka pucken upp till Erik Gustafsson. Vidare Brännström som nyper hit kvitteringen i powerplay-spelet. Och han hittar den där luckan precis över benskyddet på Tim Juhl med Johanne Tyrväinen som tar det här jobbet framför motståndarmålvakten. Brännström får den här möjligheten, lämnar över ansvaret för Jack Connolly. Inspelet med Juhl är med höger benskyddet och pucken ligger till slut i nätmaskorna. När återigen Luleå tar kampen framför offensivt mål. Och någonstans så är ju pucken i nätmaskorna och Kinemin som står placerad. Återigen Oksanen, Karlqvist som inte får träff i första läget och retur lämnas och Somela som bränner. Öppet mål, en överspelad Lassinantti med Somela. Cambrace hittar till Hynix och Horna och pucken som glider in. Och Girishmekal som är tvåmålsskytt för hemmalaget. Ja, vi lyfter fram den här enheten med Schmeichel, Cambrace och Hynix och Horna. Och det är de som har stått för båda fullträffarna för hemmalaget så här långt i matchen. Jonas Engström, skottläge för Quenwell! Där pucken letar sig in och Oskarshamn som har vänt i den andra perioden. Det är någonstans på bästa NHL-maner när Engsund och William Borge Kroj. Jonsson till Jonas Engström som på det där sättet serverar öppet mål för John Dahlström. Och 4-2 Oskarshamn. Ett långt anfall för 40 sekunder kvar på utvisningen för Isak Brännström. Brace till Oksanen och sen kommer Miles Powell! Miles Powell som står vid stolpen och från minimal vinkel. Konstantin Komarek, Sällgren. Julius Honka, viktig reducering för gästerna Linus Fröberg som styr på Julius Honkas skott. Och Martin Philander som sneglar upp och viktig reducering för Luleå. Oksanen tillbaka till Patrik Karlqvist. Ricola. Kan ta sin andra seger på hemmaplan. Navard gör en väldigt bra räddning och pucken ligger till slut i nätmaskorna bakom Luleå-målvakten. Och Ape Oksanen som just nu står som målskytt, eller möjligtvis Patrik Karlqvist, men vi ska ringa på det här målet. Sekunderna i matchen när publiken står upp och klappar taktfast till 6-3-seger för Team Juels IK Oskarshamn.